Jaha, nu är jag ju här på Rosas Handel och jag pratar med Niklas. Och jag tänkte jag skulle höra lite bara, hur har säsongen varit? Den har varit riktigt bra. Det har varit en lång säsong. Det har hållit i länge. Det har det, ja. Och det är inte slut än? Nej. Nej. Det är lite sämre väder idag, så det känns som att det dämpas lite. Ja, okej. Okay. Ja, men hur har ni öppet nu då? Ni har ju öppet nästan hela året. Vi har stängt 6 veckor på vintern i januari, februari, men det har varit fullt måndag till lördag. Ja. Det är fram till skördefesten. Jaha, okej. Okay. Och sen har ni lite semester där vid, i januari istället då? Ja, vi stänger måndagarna sen i oktober till jul då. Ja. Måndagarna innan december. Ja. Men det är ju skönt för oss som bor här att det är öppet hela året ändå nästan. Det är utom den här lilla semestern, men det får man ju klara. Torp. Och här har vi ju då Niklas, precis. Och jag har precis filmat lite här och här är ju så himla mycket goda saker. Thank you.